Milla silverfilm. Vill du det? Ja, det kan vara. Sätt den. Han sover. Han är... Milla. Du vet, han står här precis här. Se. Han kommer snart hälsa fram och hälsa på oss. Alltså. Milla. 10 meter. Han är mellan ladugården och huset nu. Han är inte rädd alltså. Jag är lite arg på honom. Sicka. Han står och smilar. Nu står han och tittar på min kruka där. Det här är en pinne, den kan man nog äta på sig. Ja. Kan inte du säga det? Ah! Är det så man säger? Ah! Ser du? Sen han går bakåt. Är det inte? Ja, men nu ser vi. Andreas, ge dig. Ska vi släppa ut hundarna?